vara snyggt när vi spelar ihop. Mm. Men det är inte rätt. hur tänkte du? Nej, hela vägen, men från början också. Mm. Jag spelar man i Zoom, jättegrann. Men du, det var bara vad jag tyckte du lät. Ja, det är lite annorlunda med det. Men om vi testar... Ja, här ska vi inte vara. Jag lägger fram. Ja.